2005 drabbades London av terrordåd. I denna film illustreras hur en läkare använder arbetsprinciper vid katastrofmedicin för att hantera en allvarlig händelse utanför sjukhuset. Jag heter Eric Driver. Jag arbetar på akuten i Lund. Denna presentation fokuserar på allmänna, organisatoriska och kommunikativa principer vid handläggningen av allvarliga händelser. Först tas upp handläggningen prehospitalt vid terrordådet i London 2005. Här är en bild av BMA House, British Medical Association House. Och här är en bild av en dubbeldäckare som kör förbi BMA House. Och nu här är en bild av Dr. Peter Holden. Peter Holden befann sig på den tredje våningen av BMA House den 7 juli 2005. Suddenly, around 9:50, everything momentarily appears pale pink. There is an enormous bang. Han tittar ner från fönstret och ser bussen. Terroristen hade suttit på den bakre delen av övre däck och ni kan se att bussens tak flög framåt och bussens sidväggar öppnades upp. Många började använda sin mobil samtidigt, vilket ledde till att telefonnätverket saturerades och slutade fungera. Peter Holden fick delegering att leda de initiala sjukvårdsinsatserna. Första steget av ett generiskt förhållande till allvarliga händelser handlar om att förebygga en eskalering av vårdbehov och tidigt kalla på hjälp för att snabbt öka tillgängliga resurser. Peter Holden skriver: "We lower the blinds to give a modicum of protection from flying glass from any further explosion." Ibland lägger terrorister två bomber på samma område för att skada så många som möjligt. Ibland blir nästa sjukhus terrormålet nummer två. Andra steget vid ett generiskt förhållningssätt till handläggningen av allvarliga händelser är att inventera vårdbehov, det vill säga antal patienter och typ av vårdbehov, och vårdresurser, det vill säga the software, antalet personer och deras kompetens, och the hardware, utrustning, läkemedel. Här kan man påpeka att det kan bli svårt att få definitiv information direkt utan att inventeringssteget behöver upprepas. Peter Holden inventerar vårdresurserna. Han skriver: "My assets are a building offering protection from all but a direct hit and 14 doctors, most of them experienced general practitioners with some training in emergency medicine. But we have no equipment." Här kan man påpeka att man kan göra en del utan utrustning. Under A kan man manuellt stabilisera halsryggen, öppna luftvägen med haklyft eller vända patienten i sidoläge. Under B kan man göra mun-muck-mun konstgjord andning. Man kan ha med ens nycklar en liten CPR face shield eller till och med ha en pocket mask i ryggsäcken när man reser. Under C kan man stoppa blödningen med direkt kompression. Under E kan man hålla patienten varm. Sedan handlar det om att inventera antal skadade och svårighetsgraden. Prehospitalt görs detta genom en reconnaissance-rond. Här finns två fallgrupper. En fallgrupp är att man försöker inhämta för mycket information eller irrelevant information från varje patient. Det ska gå snabbt. En annan fallgrupp är att man försöker göra för mycket för varje patient. Vid reconnaissance-rond handlar det mest om att få en överblick, men det finns två åtgärder som bör göras vid ronden. Den första är att stoppa allvarlig arteriell blödning. Man kan göra det genom direkt kompression eller med en tourniquet. Man kan be en annan person trycka på området som blöder medan man fortsätter ronden. Den andra åtgärden är att sätta patienten i sidoläge. Om patienten ligger på rygg, är medvetslös och har en ofri luftväg. Tredje steget är att prioritera mellan vårduppgifter i förhållande till tillgängliga resurser och omfördela resurserna på det bästa sättet. Här är Dominique Jean Larrey
som var huvudkirurg för Napoleons armé. Larrey modifierade hästdragna stridsvagnar och skapade det som kallas för les ambulances volantes. Han därmed uppfann ambulansbegreppet. Larrey uppfann även begreppet triage. Idag menas med triage en kombination av en snabb inventering av vårdbehov och en prioritering. Det finns olika triagesystem, vilket som är bäst beror helt och hållet på sammanhanget. Start-triagesystemet, som visas här, passar för en MAS-skadesituation med multipla traumaoffer. Alla som kan gå i prio 3. Vilka blir då prio 1? Jo, det är patienter med en ofri luftväg, andningsfrekvens över 30, avsaknad av radialispulsen, eller om patienten inte kan följa uppmaningar. Annars är patienten prio 2. Här känner man igen konceptet A, B, C, D. Det här triagesystemet passar såklart inte alls på akuten. Om det finns många offer och mycket personal behöver man dela arbetsuppgifterna och delegera. Till exempel kan man dela upp skadeområdet i 3 zoner och i 3 grupper sjukvårdspersonal med en sjukvårdspersonal i spets att inventera skadepanorama i varje zon. Denna pyramidala struktur visar även hur personal effektivt kan kommunicera med varandra vid en allvarlig händelse. Peter Holden blev ansvarig för att delegera arbetsuppgifterna och kommunicera med 14 allmänläkare. När det blev möjligt fick han kommunicera med sjukvårdssystemet för att kunna redovisa för antal patienter och typ av skador och planera för avtransport till sjukhusen i London. Vid en allvarlig händelse i Skåne skulle första ambulans på plats axla rollen av sjukvårdsledare och medicinsk ansvarig, MA på bilden. Sjukvårdsledaren skulle därefter delegera arbetsuppgifter till ambulanserna som anländer och redovisa för antal skadade för tjänsteman i beredskap, TIB, på bilden. TIBen har för uppgift att inventera resurserna på sjukhusen i Skåne och bestämma vart varje patient ska transporteras. Antagligen använder Peter Holden ett triagesystem som liknar START. Han skriver att det fanns 8 patienter som har prio 1, 6 patienter som har prio 2, 7 patienter som har prio 3. Det innebär att det fanns 7 patienter som kunde gå och 14 patienter som var antagligen prio 1 eller prio 2 och som var non-walking wounded. Han hade 14 läkare att disponera med. Han bad varje läkare ta hand om en patient som var prio 1 eller prio 2. Han bad varje läkare prioritera A, B, C, D, E. På detta sätt löste han steg 3, nämligen att prioritera mellan vårduppgifter i förhållande till tillgängliga resurser och omfördela resurserna på det bästa sättet. Fjärde steget handlar om att planera för patientens fortsatt vård och planera för att ersätta förbrukade resurser, både softwarepersonal och hardwareutrustning. Vid allvarligt stor arbetsbelastning måste man anpassa hur mycket man gör och effektivisera överföring av patienter till en annan vårdinstans. Det handlar således om att hela tiden tänka framåt. Vad blir nästa steg? Och att förutse vilka situationer som kan utvecklas och att ha en plan. Piloterna pratar om att fly ahead of the plane. Anticipation is key for goal-oriented behavior. Vid en MAS-skadesituation behöver man välja en uppsamlingsplats där man kan ta hand om patienter innan avtransport till sjukhuset. Uppsamlingsplatsen bör helst vara säkert och varmt. Och sen behöver man även välja en hämtplats i närheten av uppsamlingsplatsen där ambulanserna kan lasta och lämna. Peter Holden valde att ha en uppsamlingsplats i BMA's gård och han arrangerade a one-way system around the courtyard so that ambulances can load and depart. Tyvärr fick jag inte lov att ta foto inne på gården, men man kan se utgången från gården längst in. Därefter handlar det om att upprepa steg 2, 3 och 4 fortlöpande eftersom patienter kan försämras, nya patienter kan hittas,
planerna måste ändras. Mat och prat handlar här om att tänka på personalens uthållighet vid steg 4. Efter en allvarlig händelse gör man ibland en defusing eller hot debriefing, där alla får kort säga ett par ord. Sedan kan man i senare skede planera för en debriefing eller cold debriefing, där man har mer tid för att prata och reflektera. Man kan använda bokstäverna MNOP som minneshjälp för de generiska stegen vid handläggningen av en allvarlig händelse, där M står för measures, akuta insatser, N står för numbers, inventering, O står för optimize, prioritera, delegera, och P står för plan,